Absolut bifallsrätt, svaret är ja. Vi går vidare med skatteutskottets betänkande 15, punktskatt. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, energiskatt. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Niklas Wykman med flera, Moderaterna, dels till reservation 6 av Lorentz Tovatt, Miljöpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, reservation 6. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Niklas Wykman begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Antas till motförslag i huvudvoteringen reservation 1, reservation 6. Jag finner att kammaren har antagit reservation 1, men Annika Hirvonen begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 1 av Niklas Wykman med fler M som motförslag i huvudvoteringen om skatteutskottets betänkande 15.1. Röstar nej för reservation 6 av Lorentz Tovatt MP som motförslag i huvudvoteringen. Godkänt voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 1, nej för reservation 6. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 61 ja, 13 nej, 226 avstår. Kammaren antagit reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringspropositionen. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Niklas Wykman med fler M. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Voteringen är avslutad. Svaret är ja. 89 av 61 nej, 151 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 3, skatt på drivmedel med mera. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 12 av Erik Westroth med flera Sverigedemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 12. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet med Angelica Bengtsson begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 3. Röstar nej för bifall till reservation 12 av Erik Westroth med flera SD. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 12. Voteringen är avslutad. Svaret är ja. 143 ja, 54 nej, 104 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 9, kemikalieskatt med mera. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 32 av Hampus Hagman, Kristdemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 32. Finner att kammaren har bifallit utskottet, men Hampus Hagman begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag punkt 9. Röstar nej för bifall till reservation 32 av Hampus Hagman, KD. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 32. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 144 ja, 19 nej, 138 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 12, skatt på avfall. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 43 av Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 43. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Martin Ådahl begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 12. Röstar nej för bifall till reservation 43 av Helena Wilhelmsson, C. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. För votering. Ja för utskottet, nej för reservation 43. Voteringen avslutad. Svaret är ja. 124 ja, 27 nej, 150 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag till beslut. Bifalls detta svar.